Hallå, vart kom alla demos? Någon av dem som sa till mig igår. Vilken? Vad är common? Vilken är det där? Jag kan kolla här, chilla. Players, profiles, artify, det finns inget här. Finns bara config, config, mp, mp data. Och mods. Mods, tror jag. Men... Pro mod 200. År 2, då ser jag demos. Nej, alltså jag har räckat varenda PCV, jag hittar inte nästa. Är du inne på mods? Ja. Finns det? Kolla, Pro Mod Live, då står det 204, sån där. Ja, jag går in på den, det står bara MP-data. Det finns typ två mappar eller såna. Och där ska det vara en mapp som ser demos i. Där ligger i båda typ. Jag räcker från public, därför har jag en där. Jag har ingenting där. Fan, oh my god, jag har inga demos. Och sen i andra mappen har jag från typ PC.